Vandrarhem Riksgränsen är ett modernt vandrarhem med hotellstandard i Sveriges alpina högborg. Här möter du miltals av orörd fjällterräng för skidturer eller vandring. Här finns lugn och ro, vildmark och vidder. Hit kommer du för naturupplevelsen. Här väntar bastu och komfort. Det finns flera hundra vandrarhem i Sverige, men bara ett i Riksgränsen. Välkommen hit!